God morgon. Idag lämnar jag Oakland. Jag har inte vloggat något i Oakland. För jag känner att vi har inte gjort riktigt något kul. Eller, alltså kul för er att titta på. Vi har typ gått runt och haft det gött. Vi åker uppåt. Vad heter det nu vi skulle till? Ja, det tar vi sen. Pallar inte nu. Klockan är inte så mycket. Hon är 6:55. Och vi ska vara ute. För vi ska åka på Kiwi Express, tror jag heter. Och sån här på min Elite and Grand. Fast inte samma, men ändå en buss och genom landet. Så ja, vi syns på bussen. Nu tar vi vår andra lilla bensträckare på vägen. Egentligen är det inte så att det var en timme och åktur, men vi ska bara titta på det här. Inte mig för att jag inte vet vad det här stället heter. Jag får kolla upp det, okej. Okay. Så här ser det i alla fall ut. Om jag inte minns fel så var det här någonstans. Engelbred tog över. Jag tränar på mina guide skills bro. Hon skrattar åt mig när jag försöker er information. Ja, men alla måste ju få reda på det från någonstans från början. Det är bra, kör din story. Ja, jag är klar. Som vanligt diskuterar vi mat. Va? Va? Ja, i alla fall. Ikväll blir det. Det är kul. Alltså, och den kostar $12, 100 spänn. Så jag känner att jag ska försöka inte köpa så mycket mat. Jag ska leva. Jag ska leva lite så här billigt nu. Mat tills ikväll. Och så jag blir riktigt hungrig ikväll så jag kan moppa i mig. Okej då, förlåt. Så ska jag prata mat, men kolla lite på sån här turistinformation. Vi har bokat det mesta, men vi har en grej till vi vill kolla på. Titta, tänk att bo där uppe. Inte mig mot dig. Inte mig heller. Nu är jag taggad, men framförallt är jag hungrig. Oh, jag känner lukten av grillat. Det var bröden. Astrid var lite orolig hur de andra gjorde med korven, men hon var. Det var gott, eller hur, Astrid? Bada. Det är inte alls kallt, ja. Aha, chub, nice. Nej. 9-10. Ja, gud, jag är proppmätt nu i alla fall. Precis vad jag behövde. Jag har sparat mig hela dagen i princip. Men, alltså, det blir att man går upp så tidigt hela tiden. Så att man... Så man blir så trött på kvällarna. Va? Va? Nu snackar de skit om mig här nere, hör jag. Är det bros grejer? Sen bara, ligger en bok där? Nej, bro läser du. Vad pratade jag? Vad var jag? Vad pratade jag?
Just det, man går upp så tidigt hela tiden. Så man är så trött på kvällen så man orkar liksom inte vara uppe någon länge. Och helt social. Jo, men man blir social faktiskt nu när vi åt. Men... Det kommer bli kul imorgon, jag är astaggad. Så nu får vi se då vad det är vi gör.